kan också säga att jag har hittat den här LED-lights-kontrollen som låg precis under sängen. Men den verkar inte fungera på något sätt. Så tyvärr blir det ingen LED-light-upplysning idag heller. Men ursäkta ifall jag låter lite förkyld på rösten. Men försök att inte tänka på det för mycket. För nu är det dags att reagera på min julkalender. Och det är avsnitt 7. Alltså min julkalender 2020. Och då liksom på avsnitt 7. Det här är faktiskt första avsnittet. Som jag liksom reagerar på efter att ha återuppladdat det till en ny version. Men i alla fall, jag ska gå ner dit. Nu är det nog bäst att inte använda maxvolym, för det kommer dock bli lite jobbig kvalitet. Men vi sätter igång nu. Oj, där var jag det så här. Lucka 7. Den där gamla djur. Vänta, finns det en bild på baksidan av den här? Ja, det gör det fan. Det är samma bild som på framsidan. Det var det där också. Jag har ingen aning om vilken blomma som är lite prästkragsformad men ändå rosa. Men jag kan väl skriva 7 rosa prästkrage. Jag vet inte om den heter så. Oj, exakt samma tröja på mig där som just nu. Alltså, det låter lite som jag säger. Att låten kommer tydligtvis vara inne i någon annans hus. Alltså, att jag kommer spela upp den där. Alltså, men det är en låt som heter I ett hus. Tomten och haren är lite mer känt. Det är snyggare. Sluta tänka för mycket. Minns inte riktigt. Jag gjorde lite så här dubstep med det här. Minimalist dubstep. Och, ja, Mimojen kommer vara tur. Ni kanske märker att det där ackordet låter verkligen mycket bra. Det är liksom så här en tonart lägre än Origin of Geoplex akkord, fast en extra ton tillagd. Egentligen ska nog inte låta så, men bara för att det ska gå lite lite bättre, inte långsammare, så tyckte jag att det skulle vara en A-ton och inte en B-ton. Det var inte mycket att säga i den videon. Men okej. Okay. Skit i det. Vi syns nästa gång.